Det är lugnt, Isak!
Ja, Barsche, kein Bock mehr. Essen! Här borde det bra.
bolj samolitný. No, ja zle
qu'on fait. Non, il est bien. Il est au milieu. Premier et double. Maria, vi är det tre pers! Kom igen, kom! Kom! Bort! Jag är ett stråkar!
Jag tycker det är... Ja, ja, ja!
Tacka ifrån! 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 Tacka ifrån!
Hampus, kom ner. Simon, du också. Jag vill in i mitten. Moberg, kom in lite. Ja, ta mina. Ta höger. Kom igen nu. Hej. Ja, ja. Vi vinner ändå. Ja. Ja, Isak! Bra, Erik! Faxe!
Mål! Åh, håll! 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 Åh
Vad är det? Ja, det är bra. Så jag grabbar! Kom igen nu, IFK! Fortsätter! Jag grabbar, fortsätt! Samer, checka! Kolla Samer! Foten grabbar! Ja, säkert! Bra! Ja, ja, ja! Bra, spring! Kom igen! Visa, visa! Kom igen! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Ja, ja, ja! Ja, ja, vi killar på vänster. Jalle. Det gäller läggande då, ja. En klar, rak armar i ryggen.